statssekreterare. Det känns fantastiskt roligt och som en mycket spännande utmaning. Jag har ju arbetat under ett års tid på Europafacket som särskild rådgivare, så jag är väl medveten om de stora utmaningar vi står inför. Inte minst när det gäller den ekonomiska politiken och den så kallade ekonomiska styrningen. Jag vill bidra till att möta dessa utmaningar, att stärka löntagarnas inflytande över den europeiska politiken och att utveckla den europeiska sociala modellen. Jag vill arbeta för att stärka den europeiska fackföreningsrörelsen. Vi måste lyckas med att hitta gemensamma lösningar på de problem som vi konfronteras med. Mitt fackliga engagemang började på TCO, där jag jobbade som utredare under andra halvan av 90-talet. Vi har också arbetat internationellt under lång tid och nu senast på europeisk nivå. Jag har även varit verksam på TCO-SACOs Brysselkontor. Jag vet därför hur stora de kulturella skillnader kan vara mellan olika organisationer sätt att arbeta. Och jag tror att det är viktigt att vara ödmjuk inför andras perspektiv och traditioner. Och även om jag är en nordisk kandidat och jag tror att jag har ett nordiskt perspektiv på många frågor, så vill jag också framhålla att jag är mycket övertygad om att vi behöver en djupare europeisk integrering. Jag lämnade TCO och Sverige 2001 för att driva ett projekt om OECDs riktlinjer för multinationella företag på TUAC, The Trade Union Advisory Committee i Paris. Jag stannade där i över 7 år innan jag flyttade till Bryssel för familjeskäl. Och innan jag kom till Europafacket så arbetade jag på EPSU och jag deltog då i den sekuriella sociala dialogen och förhandlingarna om ramavtalet om förebyggande av och skydd mot skador som orsakas av fasta föremål som har mycket stor framgång för EPSU. Och syftet vill jag bara säga, jag bara betonar